Visst är det inte alls störande att jag står och filmar er när ni jobbar så här? Nej, men det känns helt naturligt. Det kan inte hända ett arbetsskyddsstyrelse. Lägg ut det där på. Lägg ut det där på infranät. Då kommer de hit. Nu är det bara stängda bryggen. Får du tala om den marken? Men kommer ni komma på någon av konserterna? Det är exakt. Ja, vad bra. Har du redan valt ut en favorit? En favoritkonsert? Va? Har du valt ut en favoritkonsert redan? Som du tänker prioritera och komma på? Det ska jag få lite tips om nu. Ja, du tänker så. Vi har ju lite konserter i alla smaker den här gången, va? Jaha. Vi har ju den storslagna invigningen. Sen har vi ju Malerkonsert. Sen har vi en tenorkonsert. Och så har vi då den här fantastiska Future Stars-konserten. Ja, oh! Den har jag hört mycket om. Eller hur? Ja. Och det är den jag har hört att det är den som gäller. Ja, det är det som är nummer ett. Bra, det låter som att ni har rätt prioriteringar.